Hej på er och välkomna till min YouTube-kanal. Idag är det en ganska speciell video. Jag står här med mina bröder, Krimman och Macmillan, som har varit med på min kanal ganska många gånger, men inte på det här sättet. Och idag ska vi dricka lite Coca-Cola, är tanken. Det är Max idé. Han gör inget annat än att dricka cola, så då tyckte han att... Okej, det kanske inte är sant, men ändå. Vi ska dricka cola helt enkelt. Vi har papper och penna här. Vi ska... gissa smak helt enkelt. Och till hjälp av det har vi Lisa som står bakom kameran också. Så vi sätter igång på en gång. Cola! Ja, då gör vi första testet, lukttestet här va. Det luktar gudomligt. Jag har en tanke i huvudet, men... det var fett svårt. Den här var svår. Alltså jag har ju en idé i huvudet, men jag vet inte om det är sant. Ska vi... fan vad svårt. Men om jag skriver här, då kommer ni också se. Ja. Men sluta! Drack du upp hela skiten? Jag drack upp hela skiten. Det var inte så smart, eller? Alltså jag chansar bara nu, för jag vet fan inte. Det roliga var, vi sa innan så här, att Mac får inte stå och dröja så jävla länge som man alltid gör när man gör såna här saker. Han dröjer alltid som fan. Du ska göra stort, du. Jag skrev riktigt stort! Ja, ska vi... jag vet inte om det syns vad du står med. Jag skrev Cola Light. Jag skrev Pepsi. Och jag Max skrev Premier. Premier Cola. Alla skrev olika. Det var ganska intressant faktiskt. Och Lisa tar poängen så vi vet vem som vinner. Nej, vi tar poäng. Hon skriver poäng. Hon kan inte ta våra poäng. Hon räknar poängen. Ja, hon räknar poängen. Ja! Det är jävla skillnad. Fan! Det är roligt att när riktiga regular cola kommer, då kommer man ju skriva så här typ Cola Light eller vad. Antagligen. Man kommer ha helt fel när det äntligen är rätt cola. Och vi alla tre dricker ju alltså otroligt mycket cola vardagligen egentligen. Så att... alltså inte jag, men... nej, inte alls va. Nej, okej, okay, jag dricker också ganska mycket cola. Och då är det vanlig regular Coca-Cola då. Jag vill ha rosa. Oj, herregud. Wow, fy fan. Vad i he... det här måste vara den äckliga. Alltså, jag har en tanke i huvudet, men den är inte ens med. Alltså, jag har ju en känsla, men jag vet inte om det är... ja. Alltså, grejen är att jag kan inte alla de där sorterna heller. Nej, riktigt. Inte jag heller. Men jag gissar ändå på... ja. Ja, är alla redo? Ja. Och... jag skrev Dr. Pepper. Dr. Pepper. Jag skrev Pepsi Ginger. Pepsi Ginger. Den har jag nog aldrig smakat, så jag vet inte. Jag tror nog faktiskt Dr. Pepper var rätt, jag tror det. Grejen är att jag trodde det var Coca-Cola Vanilla, men den är inte ens med. Ja, nej, just det. Ja, lilla boxingen! Vad gör du? Ska du vara med och leka? Ja. Lilla Nimbus. Ja, du är en fin kille. Du är en fin kille. Ja. Den här luktar inte så mycket. Oj. Den här var svår, den här var svår. Den här kändes som en väldigt typisk kolasmak, alltså det var inget speciellt med den. Nej, det var inte så här... nej, det är inte riktiga kola. Jag har en tanke i alla fall. Och som ni säkert har förstått så är vi inte sponsrade på något sätt, men tyvärr måste man ju säga det på YouTube. När man inte är sponsrad. Ja. Vad vill du göra, superpenna? Var du penna sug? Är vi alla redo? Yes. Vi är med en kola. Jag skrev Cola Light. Jag skrev Harbor. Eller vad den hette. Eller vad den hette. Harbor eller någonting, tror jag den hette egentligen. Alltså Nimbus, ja. Kan du lugna ner dig? Du får inte vara med och däcka nu. Jag byter papper. Okej, du gör det med. Oj, nu kommer nästa glas här. Mac för en. Tack, ja. Ja, varsågod. Ja, tack. Jag vill prata skånska nu tydligen. Det här är inte skånska. Missliten, bekräfta. Ja, dofttest. Inget större resultat. Alltså, det här är jättesvårt. Oj. Vilken jättekonstig hint om någonting där. Jag vet inte vad. Vadå? Hur menar du? Nej, jag vet inte. Det smakar som cola, sen smakar det inte som cola, jag vet inte. Det var en duktig kopia, den helt. Oh! Oh! Ja, I'm ready. Jag visste inte hur det stavas, men Harbor Cola ska jag ha. Harbor Cola ska jag också. Cola Light. Cola Light.
Alltså när ni gissar samma så vi har känslan av att jag har gjort fel. Ja, det förstår jag att du känner. Men det kan ju vara precis tvärtom också. Att det är du som har rätt på alla och jag och Grimman. Jag har inte varit säker med någon. Den enda jag tror att jag har rätt på, det är Dr. Pepper. Mm. Ja, det är den du tror du har rätt på. Det var jävligt tungt att gissa det du gissar på de andra då. Jag känner fortfarande inte att vi har känt riktiga Coca-Colan. Nej. Originalet. Nej, faktiskt inte. Det har vi säkert gjort bara för den. Men... det har vi antagligen gjort. Hittills har ju alla sett likadan ut. Rent utseendemässigt, ja. Det är cola, vad fan. Cola som cola. Alltså jag tycker allt smakar lika. Maritavigen, vi har druckit tre va? Det här är femte. Är det femte? Ja. En, två... Femte drycken! Femte drycken då då? Hur man avskräckar coladryckare att dricka cola. Ja. Att vi alltid ska behöva vänta på dig. Det är helt otroligt. Jag skrev Pepsi Max Ginger eller vad den hette. Jag skrev Premier Cola. Jag tog faktiskt Coca-Cola. Oj, det var modigt. Det var modigt. Det var väldigt modigt och tycker jag. Och antagligen fel också. Men så det är bra att du har självförtroende. Jag har inget självförtroende just nu. Jag tycker vi ska köra den här Coca-Cola Challenge. Men vad bra att du suger nu. Mina bröder dricker mer Coca-Cola än vad jag gör, i mitt försvar. Nej. Sen har ju vi flera år av erfarenhet också. Vi drack ju cola innan du ens var född antagligen. Ja. Antagligen. Ja, ska du ha den då? Ja. Okej, ja. Delar vi broderligt. Ja. Skål. Skål. Nej, fan också. Wow. Apelsin. Nej, jag ser en liten klyfta där. Det smakar... Vad fan är det här? Fan, nu är jag gissa på... Än är det han gissat på? Ja, du får gissa på den igen om du... Det kan jag ens tagit, jag vet inte ens vilka jag har tagit. En, två... Det kan jag kvar, jag vet inte. Ja, den har jag inte tagit. Ja, jag har en gissning här, men... Är ni klara? Yes. Jag skriver Pepsi. Jag skriver Premier Cola igen. Och jag tog Dr. Pepper! Dr. Pepper! The drink of a scientist. Är det så? Ja. Det är bara en kvar. Då har du kvar? Jag har ju fel på... Jag har bara en kvar. Vilken har du kvar? Coca-Cola, det är knä. Ja, jag med. Mm. Vilken har du kvar? Då behöver vi inte... Ja, vilken har jag kvar? Du vet inte ens vilken du har kvar. Pepsi kanske? Jag har fel på en. Fy fan, vad gillar den här lukten? Jag tror det är Pepsi faktiskt. Ja, men fy fan. Det här är... Ja, du har fel på en. Det här är inte riktigt Coca-Cola. Fan också. Oh, men fy fan, vad äcklig. Det här är nog... Jag kan inte... Alltså det måste vara den där. Vad heter den? Ja. Jag tror alla kommer gissa lika här. Fy fan vad äcklig den var. Alltså det luktar diskmedel. Oh, det smakar diskmedel. Och jag skrev Pepsi Max Ginger. Drick inte Pepsi fucking Ginger. Pepsi Ginger. Drick den inte. Vad ni än gör, köp inte Ginger. Den var fruktansvärd. Men vilken var riktiga kolan då? Ja, men det får vi ju se efteråt. Men jag är besviken på mig själv. Ja, och jag kom på... Jag har nog... Jag har fortfarande inte tagit riktiga kolan. Heller. Nej, det har du gjort. Det där var ju sista. Ja, det är illa alltså. Ja, du får säga till dina kärdittare att det är inte hälsosamt att dricka så mycket kola. Man ska inte dricka så mycket kola. Nej. Det är inte hälsosamt. Nej. Enligt Krimman. Det är mycket socker i det. Får ni diabetes så är det inte på grund av oss. Nej, på grund av karm. Nej, det är på grund av att ni dricker för mycket läsk i puckonen. Ska vi säga? Fredrik, ja. Du fick 2 poäng. Va? 2 poäng till Krimman. Fick 1 poäng. Och Henrik, du fick 5 poäng. Jävlar, 5 poäng till mig. Det är ju sjukt. Shit. Det trodde jag inte. Vänta, så Max var det rätt bara på Ginger. Men jag är bara besviken, bara 2 poäng alltså. Jävla skitgrej. Ja, jag är ganska nöjd. Ja, det... Utom att jag missade Coca-Cola. Eftersom att det blir så ojämna odds här. Eftersom att jag var mycket bättre än de andra två. Så har vi faktiskt en bonuskoda också. Som vi inte har en aning om vilken smak det är. Men vi ska gissa. Och den är värd 5 poäng. Så det är, då kan vem som helst vinna egentligen. Mm. Jag kan vinna. Ja, du kan vinna, men det kommer jag inte. Jag kommer vinna. Och den kommer ju givetvis vara riktigt svår att knäcka också. Jag hoppas att du förlorar.
Jag typ blir jag ledsen. Jag vet inte ens vilka kolasorter det finns egentligen. Nej, alltså jag tycker vi har druckit alla sorter. Det är typ vanilj som jag vet vi inte har druckit. Oh, jävlar vad illa den luktar. Börja med obligatoriska lukttestet då. Åh, fy fan. För 5 poängen. Nu ser inte ni det här, men den skummar den väldigt mycket på ett väldigt udda sätt. Det är, ja, inte alls som läsk brukar skumma. Men den luktar... Vad luktar den? O. Den luktar O. Det här var ju inte... Det här var ju typ någon kaffesmak nästan. Skärp dig. Alltså vad fan är det där? Det är nästan någon kaffesmak, men vi kommer aldrig komma på märket på den. Jag kommer aldrig vara med på det här igen. Alltså det är ju fan verkligen. Alltså den enda sorten jag egentligen kommer på existerar överhuvudtaget som jag inte har druckit. Alltså jag kommer på en, men jag vet inte om det är den. Det är ju enda jag kan gissa på för den när jag kommer på. Jag tror den här finns. Jag är ganska säker på att den finns. Du tror finns. Att den finns? Ja. Du tror att den här sorten existerar i vårt universum? Ja. Det här är svårt alltså. Det är riktigt, riktigt svårt. Jag tycker att ni alla hemma också ska testa det, för det var jävligt kul. Sen måste man inte filma och lägga ut på YouTube som vi gör, men det var jävligt kul att testa. Om ni lägger ut på YouTube så får ni gärna skicka till oss. Ja. Och... Det är kul att se hur andra gör. Ja, det är kul att tävla mot er tittare också och se hur många poäng ni får. Så det är bara, vi kan ju nästan lägga i beskrivningen vilka sorter vi använder. Så kan ni ta samma sorter och göra så här test också. Får ni skriva en kommentar. Hur många poäng ni fick. Och hur seg Mac var. Så jag tog Coca-Cola Cherry. Okej, och jag tog Cuba Cola. Jag tog också Cherry. Okej. Det är fel. Oj, nu var ju fan jobbigt här. Får vi höra resultat? Naturfrisk Coca-Cola. Ingen naturfrisk. Va? Naturfrisk. Hörde, ni som har gjort naturfrisk Coca-Cola, den smakar skit. Får jag se på den där? Lägg ner den skiten. Kan vi ta fram den här så vi får se? Den här har jag aldrig sett för. Det är en indian på bilden också. Får visa kameran. Men jag är i alla fall tacksam över att det var just den. För det betyder att jag vann. Och det är ju helt fantastiskt, eller hur? En applåd. Så det, ja, tack, tack, tack. Jag tycker att vi tar en skål för det. Ja. Nej. Jo, en skål. Nu. Alltså de är de är fina jävla. Nej, fy fan vad äcklig den är. Den är riktigt vidrig i alla fall. Vidrig. Det är som vidrig. Du säger, det smakar nästan lite kaffe. Ja, typ lite så här kaffesmak på den. Då säger jag tack så hemskt mycket för att ni tittade på den här videon. Vill ni se mer liknande sådana här challenges där vi testar koda, kanske, alltså vad som helst, så får ni tumme upp och kommentera. Ni får också prenumerera och besöka herrarnas kanal, så finns länkar i beskrivning. Och i en liten bild så kommer upp alldeles strax. Ha det bra nu, hejdå! Hejdå!